Det där gjorde ont, men jag överlevde. Tjo, go vänner! Och välkomna tillbaka till en sprillans ny video. Och nu är det som så att jag befinner mig i Norrköping. Och varför jag gör det kanske ni undrar. För jag menar, det måste ju finnas en förklaring. Varför har jag just åkt ner till Norrköping? Jo, om ni kollar på den här bilden. Det är nämligen så att tidigare i morse så la jag upp typ en sådär spontan tävling kan man säga då. Om någon av dessa youtubers som jag taggade i min story, om någon av dem hinner svara först, alltså först av allihopa, då kommer jag alltså åka ner till deras hemstad och äta på helt valfritt ställe, alltså som de tycker jag ska käka på. Så med andra ord, när jag la upp den här så dröjde det inte så länge utan att en youtuber svarade. Och här har ni vinnare. Det var nämligen Let's Feast som var absolut första som svarade direkt när de såg att de var taggade på den här storyn. Jag menar, de måste ju typ ha hängt på låset eller typ haft telefonen i handen precis samtidigt som jag på morgonen där. Jag hade inte riktigt planerat det, utan det kom liksom som en spontanare. Men hur som helst, de svarade på mitt inlägg och så ville de såklart att jag skulle göra en repris. Alltså äta på deras fast food restaurant. Så självklart måste jag göra det. Det är liksom en challenge och jag måste göra som mina tittare bestämmer. Och nu är jag här! Ja, nu vill jag bara sätta tänderna i en sån här taco roll. För att om ni inte vet, jag har en tidigare video som jag spelade in för mer än en månad sedan ungefär. Det kan jag droppa här nere i beskrivningen. Eller så kan ni kolla på kortet som är här uppe. Att det var ungefär samma sak. Att jag la upp en sån här inlägg. Om Feast Food eller Let's Feast skulle svara på det inlägget, så skulle jag åka ner till Norrköping och käka. Och det var ju det jag gjorde ju. Och nu blir det, kan man säga, en repris på det här. Eftersom att det var Let's Feast som var bland de här youtubersna som svarade först på mitt inlägg. Så självklart, Christian och Doris, jag ska äta igen på era goda restaurang. För de där taco rolls som jag käkade, de var så goda. Så smaklökarna kommer, kan man säga, få en repris med att dansa igen. Så nu måste jag sluta snacka, för ju mer jag snackar desto mer hungrig blir jag. Så nästa stopp är nu Feast Food restaurangen. Okej, då har jag tagit mig till ett garage som inte är så långt ifrån självaste Feast Food. För att ute på gatan där vet jag inte om man får parkera, för jag pallar inte att få böter. Och eftersom att jag aldrig varit i Norrköping sedan innan, så jag tar, kan man säga, det säkra för det osäkra. Så nu mot Feast Food. Vad det säger. Så nu mot Feast Food restaurang. Fast inte till fots. Utan jag drog nämligen med min sparkcykel ner hit till Norrköping. Jag är helt crazy, men jag tycker det är så kul. Det har liksom blivit min, kan man säga, leksak. Den är så rolig att glida runt med. Så nu är det dags att rulla med gamla Bettan. Framme vid Feast Food. Och förra gången så var det inte riktigt så att man hade tillgång att sitta inne och käka, för att det var ju fortfarande så här omständigheterna med den här pandemin som var så. Så att det var ju i princip bara ett plank, ett träplank och sånt. Men nu har de liksom öppnat, så nu kan man alltså sitta här inne och ja, jag är extremt spänd. Så vi går in. Riktigt mysigt måste jag allt säga. Och här går folk, fick jag tyvärr stänga av kameran, för precis när jag hade sagt det här orden så kom det in en familj på 6 pers och ungarna var helt galna. De sprang runt, det var sparkades på bänkarna, de sprang ut och in genom ytterdörren där, smällde i dörren och till och med ungarna satt och småfes och skrek och allting. Det var värsta kalabaliken, så ganska dåligt uppfostran av föräldrar måste jag allt säga, men nu var det ju små barn, så det är inget man kan göra åt. Och jag tänkte att det är nog inte så bra om jag filmar, för att jag frågade ju inte om det var okej att jag filmade, men jag tänkte att jag ville visa respekt för dem så att ingenting ska hängas ut på internet, så bara ni ska fatta det. Så vi hoppar nu till när jag smockar i mig maten. Nu har man slagit sig ner och just nu är man käkar för fullt den här. Det här är bland det
bästa någonsin. Det är den här mac and cheese och chorizo och sen nachos med ost till. Det här är bästa brickan, det kan jag verkligen lova er. Så med andra ord, nu ska jag bara sitta och trycka i med det här och sen blir BSI tillbaka upp mot Stockholm. Fast man har ändå inte så brådis, för klockan är nu 6:30 på kvällen och jag har ju ändå lite minisemester kan man säga då, så jag har inte råbrådis hem, så det är ingen stress idag inte. Så det är bara att käka i lugn och ro. Nu är man riktigt mätt och belåten. Så nu ska jag sitta här och smälta maten. Och sen blir det tillbaka till bilen. Och nu har ni videobevis om att jag la ut min utmaning och jag antog den. Så det är väl värt att ge den här videon många tummar upp. A few moments later. Då har man nu lämnat feast food för idag. Och jag är så glad och riktigt nöjd över den här resan. Så nu är det dags att ta sparkcykeln här tillbaka till bilen. Och sen är det rulla tillbaka upp till Stockholm. Så där hörni, då är jag tillbaka i min bil. Och förlåt så hemskt mycket om jag är tvungen att stänga ner kameran, för att när jag åkte mer än liksom på självaste styret, alltså det kuppade och bonkade så extremt. Jag var liksom rädd att linsen skulle hoppa eller att det skulle bli reper i kameran eller att micken skulle hoppa av, I don't know, men bara liksom så ni förstår det. Och nu med andra ord, nu är det dags att rulla tillbaka till Stockholm, för nu är, kan man säga, mission completed. För det här var ju liksom, den här videon skulle handla om att jag la ut en grej på min Instagram. Jag ville att en YouTuber skulle svara och jag skulle åka till stället de ville jag skulle äta på i deras hemstad och allting. Och nu har jag alltså gjort det. Och kort resumering, jag måste verkligen säga att Norrköping, alltså vilken stad. Så himla fin miljö. Och sen bara floden som är här mitt i smeten. Jättemysigt faktiskt. Och sen att gå längs de här små bryggorna som går längs, kan man säga, husväggarna. Det är också, det var riktigt trevligt. Så det är absolut inget snack om saken om att jag kommer åka ner hit fler gånger. För att det tar ju ändå 2-2,5 timmar från Stockholm ner hit. Men det struntar jag fullständigt i. För jag är extremt nöjd med den här resan och det här var verkligen värt det. Och sen Christian och Doris, om ni ser det här, jag är riktigt nöjd och ännu en gång eran mat den äger. Så ännu en gång 10 av 10 får den här maträtten ifrån mig. Som redan sagt och gjort, nu är det dags att rulla tillbaka upp till Stockholm. Så av djupet av mitt hjärta, jag tackar dig jättemycket att du ville följa med på den här lilla resan. Så glöm nu inte att gå här nere för klippet och bomba like-knappen. Sen också glöm inte att prenumerera här på kanalen om ni är nya. Sen även droppa lite kommentarer nere för lite glada, lite trevliga eller sociala kommentarer, vilka som helst. Och sen det sista av allt i den här videon är att du får gärna kolla på den här spellistan, eller så kan du också kolla på det här videoklippet, för det kan jag rekommendera för dig. Och när du har kollat på det här klippet så är det bara att tumma upp det. Och ha det riktigt, riktigt bra med dig och en fortsatt grym sommar. Så syns vi i nästa video.